Där bilen släppfältet, de är iväg i V64:ans inledande avdelning. Invändigt nummer 3 Paducah Dream, på utsidan 4 Conny Sisu, längre ut nummer 6 Farsa de Boko. Som fjärde följer 5 Lightman O, som femma favoriten 2 Explosive Merlot, som just nu har tredje utvändigt i kön efter en lucka där bakom i rygg på den nummer 8 Offshore Man. Allra sist 7 Superfoto Chenik. 3 Paducah Dream i ledningen ur den första svängen, närmar sig första 500 metrarna. Leder med 4 Conny Sisu utvändigt, som lägger press i andra spår 500 meter 13,2. Då tar 4 Conny Sisu över ledningen, följd av 3 Paducah Dream. Först i andra spår har vi då nummer 6 Farsa de Boko, som tredje på innerspår nummer 5 Lightman O. Fram 2 utvändigt efter en lucka nummer 2 Explosive Merlot, favoriten, följd där bakom av 8 Offshore Man. Sist i fältet nummer 7 Superfoto Chenik. Ledande 4 Conny Sisu ur den andra svängen av 1200 meter kvar. Närmar sig 1000 meters passeringen med 6 Farsa de Boko på utsidan, varvet på 14,9. I rygg på ledaren 3 Paducah Dream, andra utvändigt 2 Explosive Merlot, 3 invändigt 5 Lightman O, 3 utvändigt 8 Offshore Man, sist invändigt nummer 7 Superfoto Chenik. Så ser det ut när vi har dem på slutrundan, mindre än 900 meter kvar. Här i V64:ans inledande avdelning, strax ut på den sista bortre med nummer 4 Conny Sisu i ledningen. Har 6 Farsa de Boko snett utvändigt, i andra utvändigt finns favoriten 2 Explosive Merlot. Följde sin rygg av 8 Offshore Man, i rygg på ledaren 3 Paducah Dream, 3 invändigt för 5 Lightman O, 1500 meter på 14,5. Vi har dem in i slutsvängen med nummer 4 Conny Sisu i ledningen, pressad av 6 Farsa de Boko, som finns där snett utvändigt och har lite grepp i andra spår just nu när vi har drygt 300 meter kvar. Där bakom attackerar nu nummer 2 Explosive Merlot först i tredje. Med som tvåa i tredje 8 Offshore Man. Längre ut kommer också 7 Superfoto Chenik. Inför upplopp, här kommer nummer 2 Explosive Merlot i tredje spår och tar över. Grepp för 2 Explosive Merlot. Längre ut 8 Offshore Man, med det 100 meter kvar, och grepp för nummer 2 Explosive Merlot, som är på väg att inleda kvällens V64. Resultat, lopp 4 V64-1. Här segrade nummer 2 Explosive Merlot, Robert Berg. 2, 8 Offshore Man, Flemming Jensen. 3, nummer 5 Lightman O, Jan Dahlgård. Ordningshåll 2, 8, 5. Segrande Explosive Merlot är uppfödd av i USA, ägd av P. Sundströms entreprenad AB Kullavik, tränad och körd av Åbys Robert Berg. Så välsar välkommen fram till vinnarcirkeln. Ner dit, varsågoda.
fick jag en spann, ja. Gratulerar. Tack för det. Hur var han idag? Det var jättefint. Han känns spänstig nu och harmonisk. Och framförallt nu att jag körde ett helt lopp i ryggar. Det är ett stort plus nu när han fått de här pengarna att vi kan börja utnyttja det istället för att här som han har förklarat och gjort bort sig med och springa bakom hästen med grusbrutor på sig. Så att nu har det varit väldigt positivt här nu när man ska börja köra V7-grejer. Hur många olika faser har den här hästen varit i? Ja, han har varit upp och ner och nej, det var det svårt. Han är ju, det var svårt att lista ut riktigt vad det berodde på. Han är som sagt lite grusrädd, men hur han var grusrädd, det var ingenting jag förstod i början. Eftersom hästen är lite bekväm så vill man ju försöka också få han lite på tårna. Men det gick inte, kom jag på innan det var klart. Så att det har gått väldigt bra sen vi hittade den utrustningen. V75 nämnde du. Är det där han hör hemma under sommaren och våren? Ja, men absolut. Det är ju en sån kapabel häst. Och hur kapabel är han egentligen för oss som inte har förstått det? Ja, men han har ju sån styrka, men man får köra så mycket på säkerhet. Så att till exempel, han var ju här och gick utvändigt diamant mot bra fyraåringar utvändigt han och så där i fjol. Så att han har ju haft mest styrkan han har levt på, men lite finlir på det här så kan det bli jättebra. Han kanske till och med kan bli en amerikanare innan det är klart. Vad är en amerikanare i din ögon? Ja, men det är ju om man säger en som öppnar fort bakom bilen och blir ganska komplett. Så han är ju väldigt annorlunda för en amerikanare tycker jag. På tal om amerikanare, får vi se Marcel Hassel nästa lördag? Ja, tänkte jag. Så laddar för femårsloppet där då, så att det blir spännande. Kul, grattis. Tack. Fru Sundström, du har aldrig varit med här tror jag innan. Jo då, det har jag varit. Har du? Men det är lika roligt varje gång. Det är det? Ja. Vad känner du för den här resten? Ja, det var jättetrevligt när han har galopperat lite innan och sen nu känns det som att han är på väg. Hur är det när man åker på trav långt, du och din man ihop, och så blir det en startgalopp eller sådär och så sätter man sig bilen på vägen hem igen? Hur känns det? Ja, det är lite ledsamt, det är det ju. Men... Var du också i USA? Var ni med på auktionen och köpte in den här? Nej, vi var inte med. Men telefonkontakt hade du, va? Hade ni bestämt då? I år köper vi en jänkare. Nej, nu vet jag inte hur det gick till. Det var Patrik som hade koll på det där. Vad tycker du är bäst med travet? Ja, det är lite spänning, tycker jag. Hur spännande var det idag? Ja, jag går lite för mig själv sådär. Det gör du? Ja, vi kan stå ihop och jag vill inte titta hela tiden. Kan inte ni två stå bredvid varandra när man kollar på loppen? Jo, det kan vi. Han kan nog stå igen. Ja. Vad är det som händer? Nej, det är jag som vill gå omkring. Ja. Grattis. Tack. Explosive Merlot fortsätter visa jättefina takter. Nu vinner han. Det är Sundström Centerprenad AB Kullavik som äger hästen, som är efter Explosive Matter undan Marion Merlot som är efter Broadway Hall. 10:e segern i den 34:e starten för den här hästen. Första avdelning, här kommer nummer 8. Nummer 2 ska det vara Explosive Merlot, ägd av P. Sundströms Entreprenad AB Kullavik, tränad och körd av Robert Berg.